ni allihopa, nu ska jag tända min lampa. Haha, ja det blev lite skillnad faktiskt. Gud, det blev lite, vad finare hy jag fick när jag tände lampan. Titta, släckt, tänd. Haha, coolt. Jag är inne i UFOCraft 2023 här med mitt egna modpack. Och om vi har tur så har det redan släppts. Men det kan ju ta jättelänge innan det har blivit godkänt och så på Curseforge. När jag lämnade den här världen sist så var jag inne i Nether. Jag gick in i den här portalen här och lekte runt lite. Jag tog mig hem med en Waystone så vi kan gå till Ancient Debris när vi vill. För att jag samlade ihop så jag hade en... God's Crown. Det är därför jag kutar så jäkla snabbt nu, ser ni. Och det jag vill göra idag är en sån här scanner. Den här ska vi kunna använda för att scanna saker med. Och vi behöver ju också ladda upp den där med energi, komma på. Finns det någon generator jag kan använda bara? Eller måste... Nej. Åh, hur gjorde det här nu då? Jag måste ha en till mod. Just det, så var det. Måste ha en annan mod för att kunna ladda upp den här så den får el. Då måste jag klura ut vad det är jag behöver för modden. Men det är absolut inga problem. Vi kan prova att göra scannen först och främst i alla fall. Vi behöver guld och kvarts och järn. Var det redstone också där? Ja, det var det ju. Så vi behöver såna här staket, järnstaket. Och där har vi den, scanner. Den här gör ju ingenting per se, liksom bara så här. För att det finns ingen scanning module i den. Utan den lägger man in, kan man välja då vilken typ av scanning som man vill göra. Vi kan också utöka rangen. Vi kan scanna efter living entities och animals. Living entities är ju typ, ja men, villagers. Det här är ju kor och grisar och så vidare. Här kan vi scanna efter fiender och även då block. Så jag kan välja att jag vill bara scanna efter ancient debris. Och det kommer vi göra i snar framtid. Den här är väl inte så jättedyr va? Nej, det är deep sleep bara. Det här är coolt. Vi kan börja med att scanna typ common ores, kol och järn och sånt. Och det enda vi behöver är kol och en blank scanner module. Vi måste ha green dye, glowstone dust och clay balls. Okej. Okay. Så det kanske är bäst då om jag installerar någon sån här elmod. Jag hade ju ingen generator. Varför har jag inte lagt in det för? Kanske jag behöver. Det finns ju någon sån här som heter typ simple generators. Så vi kan generera RF. För om jag är säker på RF så finns ingenting här. Jag har liksom inga sådana moddar alls, tror jag. Men vi ska fixa det. Hold on. Så där, två nya moddar installerade. Vi har chargers och vi har iron generators. Så vi kommer generera grejer via generators och skicka in till en charger. Och i chargern lägger vi då den här scannern helt enkelt. Nu har jag ju grejer så jag kan bygga de här grejerna. Men jag kan ju liksom inte börja scanna innan jag kan göra en blank scan module. Så jag behöver hitta green dye. Eller jag behöver hitta kaktus, kan man säga. Jag funderar på om vi bara ska gitta iväg ut någonstans till fjärran söder faktiskt. Om vi tar vår lilla Gyrodyne och trycker in en ny propeller i den så det går lite snabbare. Och så bara pushar vi! Push! Så flyger vi iväg. Om vi drar söderut. Åh gud, det här gick ganska snabbt nu va? Vi drar söderut och så kikar vi om vi kan hitta typ en öken eller någonting. För jag tror inte att jag har någon öken någonstans. Här är ju en strand. Och där vi ska hitta är green dye. Vilket borde vara söderut. Egentligen hoppas i alla fall. Osäker. Här var det kallt i och för sig. Där var det kallt. Kanske man borde dra åt helt andra hållet. Man kanske borde dra typ ner hit. Vi gör det. Vi hittar ner hitåt. Så känns det nog lite bättre. Vi flyger en stund och så får vi se vart vi kommer. Kanske kan hitta någon waystone på vägen också. I annat fall så får jag väl flyga hem. Men en waystone vore ju helt perfekt. Har jag varit i det här tornet? Jag vet inte om jag varit... Jo, men det har jag ju. Jo, det var ju något tidigt avsnitt. Då var jag i tornet. Då måste jag ju plocka kistan här också. Antar jag. Tar du och tittar. Ja, den här har jag varit i. Det är så kul att man kan kolla i kistorna fast man sitter i helikoptern. Ja, vi drar iväg. Let's go. Där, holy shit, nu hittar jag Waystone. Vi tar lite skit här också. Där i tornet. Jag har hittat lite andra trinkets också. Vänta, nu var det en... Den där var jag via. Vi har hittat en lucky rock. Så står att I can see something that shines. Så när jag hugger sten, då har jag 5% chans att hitta precious things.
Vilket jag antar är typ ores och skit. Men nu har jag en waystone. Jag har även en ring of magnetism som kommer att dra saker mot mig om jag nu väljer att sätta på mig ringen. Här har vi... vänta, det här är villagerskepp. Har de här något golot, eller? Oh, jäklar, det var fel. Okej, det var häxskepp. Vänta, det kan ju för fan, jag kan ju skjuta dem. Skjuta dem i huvudet och ta bort deras spåner. De kanske har asbra loot här. Sätter oss i första person och så sniprar vi häxorna här från håll. De där kan ju så tur är inte skjuta på mig. Och nej, den som där nere, den ska vi ihjäl först. Den där har pilbåge, va? Japp. Det är inte bra. Den där ska dö. Hatar de pilbågsgubbar. För de skjuter sönder mitt rymdskepp. Mitt flygplan. Va? Men dö då. Ditt lilla ass. Där ja. Hade du någonting? Nej. Ta sniper den där häxan här. Hur mycket pilar har jag? Det vet jag inte ens. Men vi sniper häxan i alla fall. Där. Och så ba. Och så ba. Och så ba. Där ja. Ba. Gud, jag borde bli riktig pilbågsskytt. Jag borde inte vara skrämd av dem heller. För kolla hur mycket hjärtan jag har. Jag borde bara kunna landa här egentligen. Bara kötta sönder dem. Vi kan landa här uppe kanske. Så kan vi bara flyga ner sen härifrån, va? Vi landar här typ. Nice, okej. Okay. Oh, glider! Vad coolt! Jag har aldrig använt glidern. Men jag kan ju flyga också. Jag har ju min trinket så jag kan flyga. Det är jättelångsamt men jag kan flyga. Den där! Den ska vi ta sönder. Och ba! Sådär. Och sen ska vi se. Ska vi mörda av dem här. Så. Och jag är ju superstark nu. Jag glömde ju det. Jag är ju gud. Jag har ju den här. God's crown. 120% från all stats. Jag är ju sjukt stark. Sjukt OP ja. Golden carrot. Är det här någon grej som jag vill ha? Fantommembran vill vi ha tror jag. Det kan vara bra också. Gastor har jag faktiskt letat efter. Nice! Nu kan vi slutföra den här. First font. Coolt! Det ska vi absolut göra. Men först ska vi nog se om det är någon mer där. Silverfisk! Nej du! Inte på min klocka. Not on my watch. Den där var inte bra. Jag såg att den var röd. Jag såg att den var äcklig. Gud vad snabbt jag slår! Kan du... Varför kan jag inte mörda den där för? Wow, weakness! Det är inte så konstigt att inte kunde mörda, men gud vad snabbt jag slog! Det där är helt sinnessjukt vad snabbt jag slår! Är det för att jag har God's crown på mig? Måste ju vara det. Oh, skapligt! Det här är ju OP! Är det ens kul att köra med det här? Lootbag! Jag är ju redan super OP! Det här känns ju askonstigt. Ja, den där, det ligger grejer i den här. Och jag vill ta grejerna. Men samtidigt så vill jag inte öppna den. Så. Två gastårar. Nice. Vad har vi här då? Åh, glowstone. Nice. Play ska vi ta. Ta det fermenter spider-rine också. Och vad är det här då? Glowstone och regeneration kan vara nice. Golden carrot, magma cream. Ja, men helt okej loot. Det är ju en spawner här under typ, eller? Eller den spånar i taket. Kommer silverfiske hela tiden nu. Oh shit, den där äckliga spånen. Alltså det var god loot. Jag gillar det. Riktigt god loot. Sådana här rabbit's foot till exempel. Det är ju jättesvåra att få tag på. För det är ju... De är så sjukt snabba de här kaninerna. Jobbiga jäklar. Fantommembran. Massa golden carrots. Gud, det här gillar jag. Bad luck. Nej tack. Har jag öppnat allt nu? Tror det. Okej, okay, nice. Nu vill jag nog dra härifrån. Det var ett coolt skepp i alla fall. Det fanns riktigt bra grejer här. Norsja. Vem fan dricker det? Vem dricker Norsja? Ja, let's go. Jag ska ta mig härifrån. Ska vi mer söderut bara. Här nere har vi bison. Och de här ska man kunna klippa till. Med en sax. Vad jag vet. Och vi ska se om jag kan klippa den här. Vad fick jag då? Där. Vi fick bison fur. Och det kan man använda till block of bison fur eller brown wool. Vad gör man här då? Block of bison fur.
ingenting. Man kan göra en carpet. Det är i och för sig ganska coolt. Om vi klipper till dem här. Så kan vi ju göra snygga mattor hemma. Det är lite coolt. Sen tänkte jag även om man skulle typ faktiskt göra sig av med dem här. Så att de behöver ju inte vara här riktigt. Aj, jävlar! Vilket smäll jag fick! Blev den så arg eller? Blev den så förbannad på mig? Vart är min... där är den. Slå sönder den här så att jag kan... Aj! Är den här som slår mig? Ja, det är rosen. Här vill jag ha. Här kan man ha lite mobfarm kanske. A prickly flower causes damage upon touch. Ah, coolt! vi slår ihjäl några såna här bisonoxar. För det stod här i boken nämligen. Det här är en bok jag ska visa. Det är Animal Dictionary från Alex Mobs. I nästan så är det massa djur som är tillagda. Och då hittade jag bison här då. Det står att man kan få jättemycket kött av dem. Någonstans stod det. Här står det om deras fur. Och man kan mörda dem för att få jättemycket mat. Så det vill jag göra. Jag vill... Oh, jäklar! 6 raw beef. Nice! De är ju... Alltså det är så jäkla upp i det här att jag slår ihjäl dem typ på någon sekund bara. 14 raw beef. Okej, jag fattar. Det där är sjukt. I get it now. Vi kan få jättemycket mat av dem här. Men det är inte därför jag är här. Jag vill ju ha maten såklart. Men det jag är ute efter är ju att få grön färg. Alltså jag gillar den här. Åh, den är så cool. Den är så jäkla cool, den här gliden. Den ser så fränt ut. Den har ju skölden rakt i huvudet, men ändå liksom. Det ser ganska coolt ut ändå. Vart vill vi nu då? Var är det där en byggnad? Vill man titta på den där? Är det så att man vill... Ja, det där vill man kika på. Det där ser ut som någon sån här... vad heter det? Så det utgrävar... grej. Är det sånt? Arkeologiställe. Ja, Gnumus. Det är Gnumusställe. Men finns det något coolt där? Eller om man tar sönder de här vet jag. Då kommer det grejer i dem. En råtta! Nej du! Inte för mig. Det där vill jag ha. Fick jag sugarcane också? Det har jag. Vi kan ju kika. Finns det något annat som jag kan ha? För att göra grön färg av. Minikaktus. Så det är olika typer av kaktusar. Men det måste ju också finnas i öknen. Den här. Den där vet jag inte vad det var. Det var någon. Någonting från pre. Vad heter det? Unusual prehistory. Oh. Okej. Okay. Ja, det vill vi inte göra. Vi tittar i det här huset och sen kan vi flyga vidare. Det är sånt här. Vad är det för hus? Kanske inte finns någonting alls här. Det här kanske bara är för syns skull. Att det är fint. Ja, det var det. Jag vill scanna, jag vill gräva. Jag vill hitta grejer, men här vill man ju absolut inte vara. Så, let's go. Flyger upp i luften igen och så drar vi. Ska dra... Ja, rätt söderut var vi på väg faktiskt. Det är så skönt att jag har en waystone på mig. Här har vi ett hus också. Ska jag undersöka det, eller? Är det värt? Är det vete? Vet inte. Kan ju vara en by. Det kan ju finnas en waystone där också. Så har jag 2 stycken waystones med mig. Det, jag har inte den kista här nu. Jag måste ha den kistan. Oh! Nice! Alltså det gör typ ingen skada på mig alls där. Jag är ju för stark. Jag tror jag måste ta av den här kungakronan. Jag är för OP. Det går liksom inte att köra med det här. Det känns som att man kör i creative nästan. Okej. Okay. Vi behåller den så länge för att det är trots allt lite coolt att vara gud. Vi öppnar Gnomus pouch här för att se hur vi får i dem. Pappa. Just det var en liten cooldown på den här. Koppar. Kål är bra. Carrot kan jag plantera hemma. Jag har till Gnomus pouch. Fick jag mouse skin. Ja. Why not?
Why not, why not, why not? Men sugarcanes behöver jag verkligen inte. Ja, så! Då är jag klar här då. Då drar vi till det här huset. Och lite längre bort så fanns det ju någon liten byggnad till här. Här uppe kan det finnas golot. Kanske någon trinket om man har tur. Kan vi ha någon trinket här? Oh, amethyst shard! Oh, I like it! I like it a lot. Ska se om vi kan... Just det, jag kan bara skutta över så, ja. vad har vi här då? Vi har gräs, vi har lapis. Nej. Nej. Käre gud, nej, det var inget trevligt. Gud, vad det här är bra! Kunna flyga över direkt sådär bara. Och nu kan jag ju bara sväva i och för sig. Det kan man också göra. Okej, okay, let's go. Nu drar vi för den sista gången. Jag säger alltid så att vi ska dra vidare, men nu ska vi göra det på riktigt. Vi ska hitåt. Här var huset, va? Är det här någonting som jag vill ha? Vad är det här för hus? Har jag varit i sånt här? Det här är ju något library-hus ju. Här var ju... Kista? En kista, tack. Finns det någon kista här? Har en vind? Kista! Oh, Stray Fortress! Och Illager Hideout! Say what? In the butt? Nu kommer det vatten här, ser ni. Det är från Physics Mod. De har testat, när man tar bort pumpa så kommer det vatten. Det försvinner efter ett tag, men det är bara som du vet, en konstig effekt. Jag vet inte, du måste stänga av det. Okej. Nu ska vi kolla på kartorna. Är de här långt bort? Jag tänkte på den här Illager Hideout Map. Ja, den är ganska långt bort. Den då, Stray. Också ganska långt bort. Men coolt, nu har jag två nya kartor här då. Vilket gör att vi har ett total av 5 kartor som vi skulle kunna kika på någon gång här. Vi har lite att göra, så att säga. Fy fan vad vi har att göra. Jesus. Men nu drar vi. Nu drar vi egentligen. Vi ska hitta den där jäkla öknen. Det vore ju så coolt om jag hittade en öken. Ska vi flyga över vattnet här och se? Då borde jag komma till en ny kontinent i alla fall. Jag har ju flygit skitlångt verkligen. Vi avslutar avsnittet här, tror jag. Jag har inte hittat någon öken än, men vi ska hitta en öken tids nog. Här har vi då ett svamphus som vi ska utforska i nästa avsnitt. Och här finns det riktigt jäkla fin loot. Sweet dreams fick jag nu en advancement. Jag tror det är för att jag kom till den här biomen. Till den här byggnaden. Vi stannar här då. Och i nästa avsnitt ska vi titta runt här i de här olika husen. Det finns ett stort svamphus. Plus då många små svamphus vid sidan av. Som har riktigt jäkla fin grejs med sig. Grejs? De har grejs helt enkelt. Fina grejer. Ha det bra allihopa, ses imorgon, bye!